Han kan klippa ihop något helt, helt annat sen. Jaha, får jag köra? Vi är tillbaka med del 2 i Sportklubben och med mig har jag Tobias Nilsson. Välkommen hit. Tack så mycket. Mo, hur är läget? Det är bra, det är bra. Det är bra. Ni ser rätt så nöjda ut med era klubbor. Ja. Vad är grejen, Tobbe, med klubban? När får man den? Poängmatch en gång i veckan. Och detta är faktiskt min första klubba som smakar fantastiskt bra. Jag ligger jättedåligt till i den tabellen. Kan jag. Hur många klubbor har man kunnat vinna än så länge? Fyra, va? Fyra. Du känner igen smaken, eller? Jag har vunnit alla fyra. Är det sant? Yes. Tätt. Är det någon mer som har gjort det, eller? Det är jag och Sami. Du och Sami. Yes. Det är många också, va? Nej, många förlorade idag också. Visst, ja. Men det är därför han var så sur. Va? Det var därför han var så sur. Ni är ju, du är ju inte så ny, men vi har inte suttit med dig i studion så mycket. Vi har gjort någon bara textintervju med dig. Exakt. Så jag tänkte att vi skulle presentera er lite, eller ni får presentera er själva lite så att tittarna får, öskarna får lära känna er lite. Vi tänkte börja med dig, Tobbe. Mm. Du har ju haft en speciell bana till Örebro, via Falkenberg och Åtvidaberg och så hamnar du här. Mm. Men du är skåning. Men jag är skåning, ja. Ja, vi kan börja när jag flyttade till Malmö som 16-åring. I gymnasiet från en liten by som heter Onslunda på Österlen. Jag flyttade in, gick gymnasiet, bytte över då till Malmö FF. Mm. Så var det 2 år i ungdomsleden då. Och sen 2 år som lärling i A-laget. Sen inget kontrakt, ingen fortsättning i A-laget. Så blev det Falkenberg 5 år. Så du stack, hur gammal var du då? 18-19? Nej, jag var 20 tror jag. 20-25. Ja, i Falkenberg. Så där 5 år. Flyttade familjen med dig då till Malmö eller så? Nej, jag fick själv flytta in då. Det var inte mer än en timme in. Så de som kom utifrån fick bo i korridor. Så var 10 fotbollskillar i en korridor i Kruksbäck. Okay. Som var bra. Det låter kul. Mycket som har hänt där. Jag har inte sett så många träningar i år, men jag har ju hört mycket om din högerfot. Att den är sjukt känslig, sa de senast igår. Jag tror det var Holmberg som sa det. Okej. Han har också en väldigt känslig högerfot, kan jag säga. Hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Vad har du för egenskaper? Vad har du för egenskaper? Tycker jag är duktig på mitt passningsspel. Tycker jag har en bra högerfot. Som jag klarar mig med. Mm. Och sen kan vi gå på avslut också från lite längre håll. Mm. Det är väl det än så länge som jag kan säga. Mo, vad säger du om kvaliteterna? Ja, jag tycker han har bra kvalitet när det gäller passningsspelet. Och man ser ju på träningen att han är en riktigt bra fotbollsspelare. Mm. Känslan här att vara här i Örebro då? Du bodde i Linköping under tiden i Åtvidaberg, eller? Ja, all respekt åt Åtvidaberg byn så. Men jag vill ha lite mer att göra på kvällen då. Var Linköping, stort sett alla bor där inne. Mm. Det var 16 stycken som bodde där inne, 16-17 stycken. Mm. Har du inte familj så är det väl lite lättare att bo i Linköping. Mm. Men du kommer väl till rätta här och så? Du trivs bra? Ja, jag trivs jättebra. Det verkar vara en lagom stor stad. Det finns en hel del att göra utanför fotbollen också. Mm. Så fick jag fått lägenhet direkt som jag har kommit in i. Som jag håller på. Min bror är hemma och målar nu. Okej. Och du har fått lite hjälp av våran Ivan också? Det har jag fått med mycket hjälp av honom. Det är, det är en härlig, härlig människa faktiskt. Ja, det går undan när han hjälper till. Du heter Tobias, Du har fått nummer 7 och du sitter på samma plats som en spelare som lämnade ÖSK. Jag förstår vart du vill komma faktiskt. Sluta likheterna där, eller? Ja, än så länge har du väl gjort det. Jag tror inte jag har väl en rätt stor tröja att leva upp till om jag ska, om jag ska fylla hans skor. Men som fotbollsspelare tycker jag faktiskt att han är väldigt bra. Mm. Men sen, det finns nog inte så mycket mer likhet än så. Jag snodde den. Det var ju Stålis som la en tweet om det materialet. Ah, okej. Jag hade inte koll på det själv. Men där hoppas jag att jag kanske är lite bättre än min förra, vad man ska säga. Han som satt på den platsen förra. Du behöver inte säga så mycket. Det är lugnt. Ja, det är. Kan svara på. Mo. Yes.
Du har ju också en lite annorlunda bakgrund som fotbollare. Du har ju spelat dels i forward, så har du även varit över i Albion i England. Ja, det stämmer. Ja. Men du är född i... Vart är du född? Jag är född i Katrineholm. Katrineholm, ja. Ja, så flyttade jag hit när jag var ett år. Mm. Sen bodde jag tills jag var 11 innan jag flyttade. Hur gammal var du när du drog till England då? 11 var jag. 11? Mm. Och stannade till? Till jag var 18. 18? Mm. Hur är det att få utbildning i sån ändå en stor klubb? Liksom? Det är riktigt bra faktiskt. Det är svårt i början, alltså med språket och liksom det är något nytt att flytta till ett annat land. Men det kändes bättre och bättre för varje dag som gick. Och det blev riktigt bra till slut. Alltså man lärde sig ganska mycket. Så det var ganska bra. Det var ganska nära att du... Fick ta steget upp till A-laget? Ja, alltså det var ganska nära. Om inte det var för att de köpte en spelare då som heter Borja Valero. Som nu spelar i Fiorentina, tror jag. Så de köpte honom just det året som... det var mellan mig och honom. Då. Och då valde de att ta honom. Eftersom han hade redan erfarenhet av att spela i en stor liga. Och så. Hur följer du Albion idag? Jag följer dem ganska noga faktiskt. Mm. Kolla på deras matcher när jag kan. De har ju blivit bättre och bättre för varje år. Och det känns som ett stabilt Premier League-lag nu. Är det några spelare som är med idag som du har tränat med? Och sådär, eller hur ser det ut? Jonas kom ju dit mitt sista år. Ja. Så jag har träffat honom några gånger. Sen har vi en ung spelare som heter George Thorn. Som har börjat starta nu några matcher. Det är väl bara de två som är kvar. Vilka mer hann du springa på i träningsmatcher och matcher sådär i serien? Det var ganska många. Det var ganska många faktiskt. Om du tar gräddan. Danny Welbeck var en av de spelarna. Sen var Sturridge också. Daniel Sturridge. Vladimir Wiss som spelar nu i Pascala, tror jag. Okay. Sen var det John Guidetti också. De spelade samtidigt. Då. Ja. Och Oskar Jansson? Oskar Jansson. Eller hur, ni mötte varandra? Ja, vi mötte varandra. B-lagsmatch tror jag, eller 21-match. Han var riktigt bra. Hade ni koll på varandra då? Eller? Ni visste alltså, jag visste ungefär vem han var. Han spelade i landslaget och sådär. Så man hade lite koll då. Men han var en riktigt bra målvakt då. Det var svårt att göra mål på honom, vad jag minns. Men det blev 2-2. 2-2, shit, du kommer ihåg ändå. Jag kommer ihåg. Du flyttade dit som 11 år. Alltså. Yes. Alltså jag tror det var en turnering vi var med forward. Så såg de och då var det fyra lag som hade ringt och ett av dem var West Bromwich och Fulham. Några till var det då. Mm. Men jag trivdes som mest i West Bromwich då. Shit, 11 alltså. Jag fattar att det är svårt om språk. Familjen är kvar nu alltså. Familjen är kvar. Så de är lite förvånade över att du har flyttat hem med dem. De trivs där borta. De båda jobbar och liksom mina syskon trivs där. Så, så du bor själv här? Ja, med min farmor. Det ser man. Skönt. Det blir lite frågestund där. Ja, jag blev lite förvånad. Bara, elva. Jag tror det var en död. Kan vara när du var från 15 eller någonting. Nej. 11. Vad har du för relation till England och brittiska fotbollen? Är det den ligan du tittar på? Eller? Ska jag vara helt ärlig så följer jag inte fotboll sådär jättemycket. Mm. Så att, det är klart att det är väl topp 3 världens bästa liga. Mm. Om inte det är världens bästa liga. Vad gör du istället med tiden? Ja du. Måla? Ja, nu. men nej, vad gör jag? Jag tycker väl om att vara ut och ta en kaffe kanske. Mm. Göra någonting för er hemma så... Kommer jag hamna framför tvn och sen kommer jag förmodligen somna. Och sen har den dagen gått så att jag försöker göra någonting. Musik, kultur, läser du mycket? Nästan ingenting. Aftonbladet i så fall. Nej, jag har inte fastnat för något så. Så det är mycket dödtid faktiskt. Ja, det ser man. Så jag får lägga ut några annonser om det är någon som om det är någon som behöver hjälp med någonting. Jag kan bli den nya Ivan. Kanske kan hjälpa han. Ja, du kan ju sidekicka lite till Ivan. Ja, exakt. Vi kan vara ett team. Det är match i helgen. Ni spelar olika. Vi har ju fått starta eleven här. Du spelar imorgon fredag. Mm. Och du spelar på lördag. Yes. Vi vet inte riktigt när det här sänds, men vad
Vad har ni att säga om försäsongen så här långt? Hur känns det med träning? Hur känns kroppen? Det har känts bra faktiskt. Riktigt bra. Nu också när Jimmy har kommit in så känns det mycket bättre. Inte så många skador och jag hoppas att det stannar på det här sättet. Liksom. Mm. Han drillar er rätt hårt va? Exakt. Men det är bra övningar så det har känts riktigt bra. Ja, jag tycker också det är nu man har kommit in i det lite grann. Man har hunnit vänja sig vid de nya övningarna som han tar. Mm. Jag har aldrig gjort några av hans av det han kör har jag aldrig gjort innan. Skiljer de sig väldigt mycket från tidigare fys som vi haft? Du har ju varit i Åtvidaberg och du har varit här. Liksom. Jag tror Jimmys träning skiljer sig mycket från alla mina andra fystränare jag har haft, tycker jag. Och här, det känns som att det är jättefokusinriktat. Okay. Och det är väldigt mycket tanke och väldigt mycket, han har väl studerat eller pluggat det väldigt länge. Mm. Och det känns som att han vet verkligen vad han gör och är väldigt duktig på att instruera och väldigt engagerad själv också, så det smittar av sig på oss andra. Så det kan, det, än så länge så har jag bara varit positiv, alltså känt att det har varit jättebra. Mm. Kul. Men ni får inte spela med varandra, för jag tänker ju lite att ni kanske kan bli inne med fältet 2013. Mm. Eller i alla fall konkurrera om det, det finns ju fler spelare. Så ja. Men ni spelar inte med varandra i helgen? Nej, det gör vi inte. Vem spelar du med? Jag spelar med Emil. Emil? Yes. Och jag har Boris bredvid mig. Boris. Mm. Men ni duellerar rätt så friskt på träningarna, har jag förstått. Ja, jag har fått jaga han lite grann. Han är rätt snabb i fötterna, så jag har varit och handlat krav några gånger när han har vänt bort mig. Mm. Så jag får väl... Det har väl haft någon gång när jag varit lite sen in i vissa dueller. Mm. Men det får han ta. Ja. Han är hal. Ja, det har känts bra, det har känts bra. Han har varit grym alltså. Jag tror vi är nöjda så. Stort tack för att ni tog er tid här. Tack så mycket. Och lycka till i helgens matcher. Tack. Okay. And we're off. Off we go. Vill du zooma in lite reklam eller? Nej! Det är okej, det är okej. Åh, vi har glömt en grej. Micke, är vi kvar i sändning? Ja. Vi glömde ju det viktigaste. Jag har ju tagit med en boll. Vi ska köra en liten, nu har ni redan, börja. Jag har redan börjat med era klubbor, men vi ska köra en dödtävling med en fot. Okej. Okay. Och du får inte sätta i foten i backen. Inte sätta i den. Nej. Så många försöker ha fram, va? Ska vi köra tre eller ska vi köra ett? Vi kan köra på ett. Han spelar på min osäkerhet. Nej, men kör två då. Okej. Okay. Ja. Inte den sammanlagda. Nej. Det bästa, nu tar de av sig, så nu är det bara jag som hörs. Så ni får prata ihop. Om du flyttar in lite, eller vart ska vi vilja ha? Ja, han kan vara i mitten. Ja. Ja, där blir skitbra. Kör det. Med ja, du gör precis som du vill. Nu är han lite nervös här, det här är gött. Lite svettigt. Ja, skratta inte. Nej, jag skrattar. Klara, färdiga, kör. 10, 11, 12, 13, 14, 20, 27 på första. Ja, men det är lugnt. Det är action. Ja, andra och sista då. 20. Jag tycker det ser ut, Mo. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 84. Fick du inte det också eller? Ja, jag räknade. 84, ja. No pressure. Tar han på ett, Mo, eller? Vilken fot har du? Kör du höger eller vänster? Vilken vinnat? 20. 30.
50. 60. Nej, Mår, hade inte du massa av till nu? 70. Jag tar det sen. Mår, du ringer din telefon. Nej! 80! Hur mycket hade du? 87. Han tar av sig. Ett sista försök då. Sexti. Stort grattis, vinnare Tobias i första dubbelen i sportklubben. Ja, okay. Det gjorde ni bra. Stort tack för att ni kom hit. Tack. Åh. Oh. Är det över nu? Ja, nu är det över.